Idag ska jag bara kort visa hur man sätter i e-climber. Det kan vara lite trixigt när man plockar upp den ur asken och skjuter på man på sig dem. Och en storsäljare, en vanlig smal e-climber, ser ut så här som ett litet gem. Och det är den här änden som ska in i örat. Lättast att hålla den vertikalt. Och så få in den lilla änden i sitt hål. Jag brukar hålla lite örsnibben. Och så trycker ni så den hänger. Och så här så tar man. Och skjuter upp den på örat. Så är det färdigt. Om man tycker den är för tajt eller för lös. Så kan man trycka ihop lite här så sitter den lite hårdare. Och tycker man den klämmer lite så drar man loss den. Och den här tunna elklämmen kan man även justera hur mycket den är böjd när man försiktigt böjer lite. Det är elklämmen.